Dagens lucka är presenterad av Kretslopp Sydost. Kretslopp Sydost samhällsuppdrag är att samla in matavfall i den gröna påsen som sedan blir till biogas och biogödsel. Så dagens fråga är, hur många varv runt jordklotet kan du åka på insamlat matavfall från Kretslopp Sydost medlemskommuner? 1. 200 varv. Kryss 150 varv. Eller 2. 400 varv. Lycka till!